har skrivit själv. En varm applåd. Ett, två, tre. Ett, två, fyra, sex. Fem, tre, två. Den är nervös. Hej allihopa! Hej! Hur mår ni? Bra! Okej! Ska vi köra då? Tre, två, ett, noll! Varje gång jag försöker komma någon vart har det aldrig varit nog för att kunna komma upp. Men när du räckte med din plats så fick jag hopp igen. Jag hoppar kvar tillbaka. Hur mycket är vi faktiskt är beroende av varandra. Och blir starkare tillsammans vi ska sätta på. Men våra med tillsammans vi ska känna friheten. Ja, friheten för alla. Tack för hjälp och bråd. Utan det så inte kunna. Kommer det va? En för en, alla för en tid. Alla människor måste hålla i god. För allt hjälp mig, för allt hjälp mig. Så säg mig, är världen det bästa som finns på hela världen. Självklart, du är bästa vän och du hoppas att du vet. Du måste stå något speciellt för mig. Du är en ängsam Gud hade sänt till mig. Du kämpar mig, jag lever i kvaren. Du var en av mitt självsvar. Skulle du dö, skulle jag ge dig alla mina sista andetag. Jag känner känns jag har det min sida. Skulle och tid, skulle alls ju strida. Du kan verkligen berätta om vem jag är. Känner mig vem hon som liknar sida. Så länge vi kämpar tillsammans kommer vi klara det. Varje gång jag försöker komma faktiskt är beroende av varandra. Och det starkare tillsammans vi ska kämpa på. Men våra med tillsammans vi ska känna friheten. Ja, friheten är för alla. Vilket känns tom och allt hopp är slut. Är det tiden som jag vänder mig för att titta ut ur detta hål man kallar ensamhet. Och jag bara tackar lediga för mina fattigaste. Och det blir dags att sticka. Jag tar mig drick och tacka för min lycka. Vad lycka är när du räcker mig din hand. Ja, lycka har vi för en dag som suttar bara på dig här och nu. Men som bestämmer lycka gör ingen annan än du. Lycka är ingen dumme och Gud var i sig. Och min största lycka får vara tillsammans med er. Och komma ihåg att kunna resa mig. Och jag är redan skjuts och personer säger du lever livet! Varje gång jag försöker komma någon vart har det aldrig varit nog för att kunna komma upp. Men när du räckte med min hand så fick jag hopp igen. Jag hoppar bak tillbaka. Hur mycket vi faktiskt är beroende av varandra. Och vi starkare tillsammans vi ska kämpa ihop. Men då är vi tillsammans vi ska känna friheten. Ja, friheten är för alla. Nu kommer ni få se visning av slöjdarbetena under